Among Us. Ska vi klara? Vi kommer ha fyra stycken speciella roller när vi spelar idag. Vi kommer ha en av de två imposterna som kommer bli en shapeshifter. Det innebär att han kan kluta sig till vilken annan crewmate som helst och döda och så vidare för att sätta dit dem eller whatever. Vi kommer ha en engineer och han är en vanlig, helt vanlig crewmate, fast med det lilla komplexet att han kan vänta. Det är det där, fan. Jag har ju fan önskat det där. Sen har vi en Guardian Angel som jag tror det är var 30:e sekund kommer kunna sätta en protective barrier på någon och skydda dem från att bli dödade ett litet tag. Scheisse. Som sista roll så har vi en scientist som kommer med sig en vitals-panel vart han än går. Det är det vi spelar med idag. Let's go! Lite lättskeld. Vänta lite, jag är shapeshifter. Va? Shift? Vadå shift? Kan vara viktig info innan vi fortsätter mötet nu. Att shapeshifter, varje gång han shapeshiftar så lämnar han efter ett litet spår efter sig. Det finns här lite skräp på marken. Okay, jag kan börja med att säga att Firewolf dog jävligt tidigt. För jag är scientist, så jag kan se det på... Vad visst! Jag hittade Firewolf uppe i storage. Okay. Mm-hmm. Kevin, är du shapeshifter eller? Vad sa du? Oj. Kevin? Jag frågar Kevin om han var shapeshifter, lite tyst. Är du shapeshifter eller? Vad fan är shapeshifter? Men vi hade ju en genomgång med det. Kevin. Jaha, men jag fick inte det. Jo, Johan såg ju det. Jag var på högersidan. Jag tänker, nu sa ju han att han var scientist, så då tänker jag att jag dödar han. Vi stänger lite så, vi väntar lite där. Oj, just det. Oj. Nej, vi måste döda han. Jag måste döda han. Jag vet inte vilken knapp det är. Alltså, nice, för jag vet att Gabba har ju vitals-tableten. Jaha, han är död. Oj, samtidigt som han reportar sig själv. Okej, okay, jag kan inte... Jag kan klara Kevin för den här killen. Jag kan klara Victor också. Vi var i Electrical. Kan jag säga, jag såg hur han reportade sig själv. Ja, du klarade han reportade sig själv. Han dog samtidigt som han tryckte på knappen. Jaha. Ja. Hur vet du det, Fire? Ja, vad fan? Jag är död. Ja, just det, du är död. Vilket han kanske var jagad av någon. Men det är i alla fall inte Kev så på den här. Gucci. Var det du som var vid Shields för typ 20 sekunder sedan? Jag kommer inte ihåg vad allting heter, det var så länge sedan jag körde. Shields är ner till höger. Ja, precis. Julius, kan imposterna se vem som är Guardian Angel och så? Jag tror det, jag vet inte, jag kan inte fråga. Nej, jag tror inte. Wuchi? Wuchi! Ja, oj, jag försökte söka upp. Come on, Wuchi! Så jag kan komma ihåg alla... Alla knappos. Nej, det är spännande. Jag kan absolut grunda det här, kan man ändra knappo. Det här kan bli smaskigt. Om vi kan döda en till, två till måste vi döda, eller? Nej, vänta. För då kan jag göra en double kill sen för att vinna. Jag vet inte om Jonas håller koll på alla de här grejerna eller om han är ringrostig. Alltså double kills och allt det där, vänta. Och jag kommer inte veta vilket common task det är. Om någon frågar mig. Det är inget common task. Det är inget common task. Ska jag dra den? Är det inget common task? Eller? Nej, det kan fucka mig extremt. Jag tänker att jag vill shapeshifta nu. Jag vet inte, det bara känns som en kul grej att göra, typ. Kevson. Så dör jag. Oj, där var Kevin. Jag hoppas inte Kevin är nere, för då... Kevin går ju här. Oj. Vad fan? Okay, det är Johan. Han det är Kevsor, Jag såg han shapeshifta. Kevsor är död, Rick. Du dödar Kevsor. Det kommer ut till Kevsor. Döda Kevsor. Och så skådde vi hans liv. Men jag trodde inte det stängdes av. Oh. Ja, det var någon som väntade. Jag vet inte vem det var. Det var jag. Jaha, nice. Jaha. Okej, rösta på Nando. Det var Nando. Han shapeshifta inte mig och sen inte Kevin. Ja, det var riktigt. Jag fattar inte. Jag tror den andra först hade sett vem. Beta Julius kan allt om Among Us. Sigma Johan, vilken knapp på där man? Fan då. Jag trodde att den skulle hålla alltså oändligt, men efter ett tag så bara droppade lite typ vad fan alltså. Jävlar, det där var ändå ett nice moment som inte kunde ha hänt innan. Alltså fan att de inte gjorde de här grejerna tidigare på Among Us. Gjorde de det här för ett år sedan så hade spelet aldrig dött. Alltså de hade aldrig dött.
Victor såg det där. Men jag tror inte Victor tänker på det där, för att jag tror att han tänk. Okej. Stäng in någon. Han ska inte dra knapp innan Wuchi hinner döda någon i alla fall. Ingen kommer hitta kroppen nu. Fan vad nice. Okej. Vi stänger lite dit alla dörrar. Vi bara slår ner processen så att han kan få kills. Nej. Okej. Vi alla Guardian Angel protected someone recently. Vart har han varit då? Jag vill bara säga en snabb grej angående om du undrar om imposters kunde se de här loggorna, du vet Julius, och det kan de, för jag såg dem. Okej. Så ja. Bara confirmation. Så stala lite så att Wuchi kan komma undan. Skipskyssaren ute i alla fall. Ja, men ändå påstås det vara engineer. Ja, det är sant. Men vi vet ju inte om han bara väntar runt för att så här, han vet när han kan spela på det. Åh, vad smart! Sorry. Ja, elektrikor på väntan. Jag tror det är det. Jag sitter fast på högersidan utav mappen. Det har liksom varit stängt på båda. Men vi har sett det. Vi har sett det på cam. Ja, Jag vet fan. Det är om Nando skojar om att han är... Jag tycker det är osäkert. Vi vet att vi har fått ut en imposter. Vi har absolut råd att skippa och göra tasks bara. Ja, jag är klar med tasks. Alla spöken, den här lobbyn. Ni får jättegärna göra tasks också. Okej. Skippa då? Yes. Det där var inte bra, Jonas. Eller det där kändes bara... Jag började syssa han till och med. Jag vet redan att han är imposter. Shit, på en fritt, mannen. Stänger direkt. Stänger allt bara. Fuck it. Nando väntar rakt framför alla. Ingen bryr sig. Vi måste sätta dit Nando. Vi måste sätta dit Nando. Jonas kollar på streamen. Sätt dit Nando på något sätt. What are you doing, dog? Okej, nu drog jag lights. Nu kan han ju döda någon i och för sig. Det borde han göra. Döda inte Nando. Alla utom Nando. Döda alla utom Nando. Let it, så kan Nando få skit. Fuck, det känns som att alla teamar mot Wuchi typ för att hitta Wuchi. Gissning på att det är Kevin som inte gör sina task på det. Jag är rätt så säker på att det är Wuchi, för att när lightsen gick så började jag springa upp, ner, höger, vänster, hur som helst. Och Wuchi lyckades alltid ta exakt samma path som mig. Jävlar. Vänta, vem var det som... sa det. Jag tycker typ det är onödigt att rösta fortfarande när vi är så många. Det tycker jag också. Så här, vi garanterat en imposter borta, så är det inte... Det är därför jag tycker det är onödigt att skippa. Olof kan göra sina tasks liksom. Har du garanterat en imposter? Va? Nej, jag var inte confirmed imposter. Jo, då var det. Nej, okej. Okay. Jag sa också det tjejpista och döda. Nu blir de lite... Vad fan säger du, Olof? Tyst! Du sa ju jag. Nej, men ni som är döda får inte prata. Käften själv. Alltså, de tror jag är stenseriös. De tror jag är seriös. Men jag skippar även. Jag fick 200 beans! Men vem är oj. Jag har inte streamat på länge, så jag...